Jaha. Här kommer jag, se upp med backen, alltså. Håll i backen. Tjena, tjena. Åh, oh, jävlar. Eller shoppen, åk upp. Vi ska testa en rolig grej. Och lite högre. Ja. För att annars funkar det. Det måste liksom vara rätt höjd så att man släpper det. Nej, nej. Ja, okej. Okay. Jättebra. Högre upp. Högre upp. Nej. Så. Ungefär så. Ja. Och sen tryck F så händer det en cool sak. Vi hoppar ut och dör. Nej. Jo. Så jävla dumt. Så jävla dumt att jag gick på det. Vänta på mig. Jag hittar den snabbt. Polisen alltså. Jävlar vad högt upp det blev den här gången. Plötsligt så klarar jag mig på typ 2 meter. Men det är fan förbi istället. Oj, den där våldtar man. Jag vill inte bli strimlad just nu. Jävlar vilket trickshot. Nej. Eller du som ska komma. Kom med då. Vänta. Aj! Aj! Jag gick upp i taket. Jävlar vad lågt hus du måste ha. Det där är där. Nej, men jag sitter ju under min hög och låg säng. Så jag har tak precis. Jag kan just nu sitta. Eller jag kan sitta. Men jag glömde bort det på något jävla vänster. Och ska stiga upp och äta. Ja, trean ska ju komma ut snart. Är det väl? Det är för att jag kastar den. HORUNGE! AJ! Se här! Wow! Hoppa rakt i hoppen, du. Ja, men vad tror du jag gör, eller? Hoppa banana skids. SKIDS! Nu gäller det inte att åka ut. FAN! Jag tror du åkte ut. Jag kommer vinna! Ja! Ge mig den! En! Ge mig till! Jej! Ge mig den! Ge mig du! Du! Ge mig den! Ass! Vad blir det? Kul! Minecraft! Vad blir det? Sug min kul! Jag ligger etta. Han ligger etta. Vi ligger extremt hjälp. Bra, då går ketchupen på båda er. Vad gör du? Jag flög om kul. Nej! Jag fick honom! Dog. Nej. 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 Nej, filen större än 2 megabyte. Du kan vara större än 2 megabyte. Det är kattund är lite sunt och sätter på varenda kund. Oj oj oj. Hoj, hoj, hoj. Oj oj oj. Aj. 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 Oj oj. Somna ska ni vara. Oj, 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 oj. Det där är inte en manches. Va? Banan. Banan. Va? Banan? Vad fan är det hela järnspöken, eller? Hoppa in i bil, fan. Men inte där bak, hoppa in i bil. Vad gör du? Varför får du inte på spel? Det är något vrångvitt det här. Det är något vrångvitt det här. Bra Sverige. Elefanten frågade kamelen, varför har du 2 bröst på ryggen? Och då svarade elefanten. Nej, nu sa jag fel. Det var elefant... väldigt bra faktiskt. Okay. Kan man backflip i den här? Nej, inga stund. Det gick! Men vad fan. Hej, hej, Sofis. Okej.